Vad sa ni? Berätta, berätta, berätta! Ja, Fernando. Hur kan man säga? Ska man ta sig till när man har broarna bränt och man sitter så jävla bra? Oroa dig! Och upp och ner, det är sällan... Nu kör vi. Femte natten avklarad. Idag ska jag fan åka. I alla fall en bit. Det ska liksom, vinden verkar inte sluta. Den bara förskjuts hela tiden enligt min app. Nu kör jag bara. Ta det lugnt. Kör bara. Så, nu har jag bestämt mig. Jag ska försöka ta mig i alla fall till Varberg idag. Det ska blåsa lite mer nu från 12, så vi fixar lite grejer. Och efter 12 så tuffar jag ditåt. Japp. Skönt att vara ute igen. Allting går bra. Ska passera Ringhals där ute som är det här kärnkraftverket. Hoppas inte explodera just då. Nu passerar jag den här udden. Vad fan det heter. Och det är lugnt väder här ute också. Man märker att det kommer lite större vågor från havet. Men det blåser som tur var liksom från land. Så att det blåser inte från väst. Det känns lockande att åka in där i den där hamnen. Dricka kaffe. Men jag tänker att passa på och köra medan vädret är lugnt. Jag ska försöka ta mig till Varberg. I alla fall. Där typ. Det är en bra bit på. Det är en bra sträcka för idag. Jag såg precis min allra första säl. Det här är min andra säl jag ser på hela den här resan. Den första, den var ju död. Så här kändes mycket mer uppiggande att se. Jag såg den bara snabbt. Den dök den under. Den måste ha dykt hur långt som helst. Så jag hållit ett öga så här. Ser den ingenstans. Varberg. Här har vi Varbergs portar. Här är någon sorts slott. Sådär ja, jävlar. Nu har jag åkt fan 5-6 timmar. Inte ätit någonting. Nu har jag landat här i Varberg. Nu måste jag bara äta någonting så jag kan tänka klart. Jag kanske fortsätter neråt kusten medan vattnet är så här lugnt till Halmstad. Får känna hur det känns efter jag ätit. Fan vad epic, jag tror att det där är ett badhus. Så min plan var ju liksom att stanna till här i Varberg fort. Bara vila lite, blunda, äta någonting, dricka kaffe. Och åka iväg direkt och hinna på och hoppa på en minst lika lång sträcka till Falkenberg medan vädret är så här lugnt. Men jag bestämde mig nu för att, jag hoppar det. Det blir stressigt. Solen liksom kanske hinner gå ner när jag är framme. Och det finns inte så många ställen här och mellan Falkenberg att lägga till på. Så att det är lite så här, ger sig ut i öknen strax innan soluppgång. Eller tvärtom. Hur som helst, jag stannar här i Varberg, chillar och åker tidigt morgonbitti. Jag gillar att de här i Varberg, de är verkligen ute i tid. Om du skulle ramla in där så ligger ni där redan. Skitbra. Smart tänkt. Här är Varbergs fästning. Coolt ställe. Kolla vilken vy. Oh my god. Ja, alltså Varberg på en lördagkväll. It's happening people, it's happening. Åh, vad skönt att det är tomt. Nu lämnar jag Varberg. Vidare. Bra än så länge. Precis. Svårt att förklara riktningen här. Dit. Men ja, det är lite vågigt. Men som blåsten kommer från norr och jag åker liksom så snett inland så skyddas jag lite av landet, landmassan. Så att nu är jag på väg, precis lämnat Varberg här. Och nu ska jag ta en lång raksträcka här ner till Falkenberg. Det är en lång sträcka och det finns liksom ingenstans att gömma sig längs kusten om det skulle verkligen börja blåsa på. Men enligt min app, som är min gud, bland annat, så säger den att det ska vara lite blåsigt men ändå hanterbart. Nu har jag åkt här i 2 timmar från Varberg och jag har passerat halva
sälrevet. Det liksom, det betyder att jag kan liksom inte åka in till kanten här, för det är liksom grunt. Så man är verkligen så ute på havet, kan man ju säga. Så att, och runt hörnet här, om cirka 2 timmar ska jag vara i Falkenberg. Och det är bra att jag ligger i här, för vinden ska vända här om 2 timmar och komma typ från väst. Och det är ju, då måste man, då ska jag vara inne i en, förhoppningsvis Falkenberg, i en hamn, för att det ska blåsa ordentligt. Så att jag ligger i här. Det var precis 2 sälar som åkte efter mig här, så jag stack upp huvudet över ytan och spanade in mig. De ligger fortfarande där, någorlunda skeptiska. Så, nu har jag kört i 4 timmar ungefär. Jag lade till ett ställe som heter Glommen. En liten oansenlig typ fiskehamn. De har pizzeria där borta i alla fall. Titta, Glommens pizzeria. Hål i väggen. Så det var för blåsigt för mig att fortsätta mot Falkenberg. Så det här har varit en perfekt liksom så. Räddaren i nöden. Nu ska jag chilla lite. Få se om vinden lugnar ner sig. Men jag måste stanna här i natt. Fortfarande tidigt på dagen, så sluta av. Synd att avsluta så här tidigt, men om det blåser så är det inte så mycket man kan göra. Så där ja, jag åkte vidare till Falkenberg. Det gick bra. Jag la ju an här och träffade den här mannen, vars namn jag inte vet än. Här är hans bil. Han ska skjutsa mig in till Falkenbergs centrum, för jag ser jävligt syn på kaffe. Och han har lyckats köra hit sin bil utan sina nycklar. Det är lite roligt. Det är en sån här ny flashy bil som man kan köra utan nycklar till igen. Det var inte så praktiskt. Alltså, mitt liv har lett upp till den här stunden. Okej, så här ligger det till. Imorgon, typ idag, ska jag gå upp klockan 4:30. Börja åka vid 5. Åka söderut. Söderut. Det ska vara en väldigt lugn dag vindmässigt. Och övermorgon ska vara värsta stormen. Och det kanske fortsätter. Det här kanske är min chans att komma ner till Köpenhamn. Så att imorgon jag ska åka typ 15 timmar. Bara sträckköra liksom. Det ska vara väldigt lugna vindar tydligen. Ja, nu kör vi. Imorgon kör vi. Gör vi. Klockan är 04:30. Det är jävligt kallt. Nu kör vi. Det har kommit som en lavin av fukt och dimma som stryker ut mot mig. Gå upp i ottan och ge mig ut på det svarta havet. Nu har jag åkt i kanske 2 timmar här, och om det är så att jag fortsätter den här takten, vilket jag faktiskt kommer kunna göra, kommer köra hela dagen, kommer jag fram till Helsingborg om jag håller takten klockan 6 ikväll. Nu är klockan 7 på morgonen. Hoppas på att fortsätta lugna vatten. För det kommer ju en storm i typ morgon. Man ser att den kryper sig in här på min app redan väldigt sent ikväll. Så att jag kommer tuffa på här. Bara försöka nå Helsingborg. This is my last chance for the storm liksom. Pimpen nummer 3. Mitt i en tjock dimma och nu närmar jag mig Laholmsbukten. Farligt, men okej. Där, nu har dimman lättat lite. Där är början på Laholmsbukten. En timmes, 2 timmars resa rakt över så här. Det är lugnt väder, så det ska vara lugnt. Det är jag här ute och de här grabbarna. Timma 5. Timma 6. Nu ser man land. Timma 7. 7,5 timmar senare.
nu klockan 12 typ. Kom därifrån. Nu är jag i Torekov heter det. Ska jag försöka bara ha en timme på mig här, bara chilla, ska tanka, äta någonting, kaffe. Jag fortsätter, jag minns lika långt. Alright, nu kör vi. Nu lämnar jag Torekov och ska åka över nästa bukt här. Jag vet inte om man ser något över här. Till Jurassic Park-ön där. Där ska jag runda. Och så är det ner mot Helsingborg. Timma 8. Timma 9. Delfiner, kolla! Woo! Nu rundar jag den andra holmen här. Jag kan se Danmark! Fan, det var lika platt som det sägs att det är. Jävla platt det var. Inte lika platt som här. Där är Danmark! Woo! Tionde timman. Det känns som en stor stund här. Jag ser Danmark. Det känns overkligt. Jag kan nästan ta på det. Här framme i Helsingborg så ser man Helsingör på andra sidan. Och så tänker jag så här, varför kör jag inte bara till Helsingör direkt? Kolla vattnet. Det är en jävla spegel. Och jag är väl Helsingborg, Helsingör, 2-3 timmar. Men de måste jag ladda ner ett nytt program här. För att Eniro på sjön slutar funka utanför Sveriges kust. Så att ikväll då tror jag att jag är i Danmark. Så stannar jag i Helsingör över natten. Och jobbar mig neråt efter de här stormarna har blåst förbi. Så jag är i Köpenhamn inom några dagar. Hell yeah! Nu var det lite vildare vatten här i upploppet till Helsingborg, Helsingör. Jag lever. Nu har jag varit i sjöss i 14 timmar ungefär. Jag har kört från tidigt imorgon, i morse tills nu klockan 7 på kvällen. Och jag kom inte hela vägen till Helsingborg. Jag trodde dieseln skulle ta slut så jag svängde in här i Höga Näs. Så kom en storm snart. Så att jag tog skydd här. Jävlar vilken dag, så shit. Men hur äventyrlig som helst, jävlar. Nu ska jag bara försöka smälta allt det här och hänga här medan stormen blåser igenom en dag eller två. Avsnittet är slut. Tack och hej då. Länge leve visan. Ja, vilken sits jag i. Nu ligger jag här. Väntar ut stormen. I Höga Näs. Höga Näs. Och jag försöker desperat leta runt efter vart i, kring, nära, typ Köpenhamn. Någon båtklubb man kan gå med i. Men det verkar fan fullt överallt. Jag vet inte vad jag ska ta mig till. Jag till och med tänkte att man kanske kan lägga den i Malmö. För jag ska inte bo i den över vintern, för att förtydliga. Jag ska ju bo i någonting som inte är båten över vintern. Så att jag behöver bara hitta en båtplats egentligen. Någon hamn nära. Så att ja, men jag hittar inget. Så jag vet inte vad. Pengarna tar slut. Tiden börjar rinna ut. Hamnarna är fulla. Oj, det blåser. Får se hur det här löser sig. Hur korten ramlar. Det löser sig. Men just nu så känns det lite jobbigt. Åh, Höga Näs är så tråkigt. Och det där är på väg hitåt. Oh my god. Ja, jag ligger här och väntar ut stormen. Jag sträckte korsryggen tidigare. Jag skulle bära diesel. Blåste och så bara sträckte jag ryggen. Fan alltså. Känns jävligt tråkigt här. Dåligt humör. Ja. Men så snackade jag med en snubbe som heter Aske. Som bor i Danmark och har en träbåt. Och jag frågade runt liksom. För det verkar som att alla de här Köpenhamnshamnarna är så här svindyra. 20 000 bara, du vet, så här, såna medlemsavgifter som är galna. Så han gav mig ett tips att göra så här istället. Att åka ner, istället för att åka ner längs till Köpenhamn, så ta utsidan av Danmark. Och så finns det 5 städer där vars namn inte ens minns eller kan uttala, som jag ska, som har liksom billigare hamnar. Så jag ska åka in där och liksom åka in på varje hamn. Dang, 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 dang.
och liksom reka lite. Det är min plan. Skönt, jag kan sova lite bättre. Jag ligger fortfarande här och väntar ut den här stormen. Jag kommer nog behöva vänta ut den här imorgon också. Kanske imorgon också, vem vet inte. Höganäs, det är fan skittråkigt. Så jävla tråkigt. Där har vi Polle och hans kompis. De hade supit sedan klockan 4. Sköna grabbar. Nu har det blivit som så att stek lite köttbullar. Jag ska åka upp till Järna och spela, ha en spelning helt enkelt. Så jag lämnar Emerentia här i den här hamnen i Höganäs. Tar nattåget upp nu om några timmar och hänger i Järna krokarna ett tag. Spelar den här spelningen på Charlottendal. Och fixar det ena och andra och vänta ut stormen. Nu kommer jag ner igen och då gäller det. Då gäller det. Om vädret är bra då, det vill säga. Det hoppas jag. Så att, som så. All right. Nu kör vi. Hej då, Emerentia. Det är alltid lika svårt att lämna henne ensam sådär. Men det ska gå bra. Det ska gå bra. Och det kommer nog vara någon som håller koll på henne också. Någon handvakt här. Så det känns skönt. Sådär ja. Nu... Nu är jag på väg ner till Höganäs, där min båt ligger. Jag ringde precis Höganäs hamnkrog och bad han kika ut genom fönstret om min båt fortfarande flöt. Vilket han gjorde. Han sa, den där har vi koll på, sa han. Det är nice. Så nu ska jag åka ner där. Nu ska vädret vara lite lugnare. Nu är det i och för sig mer höst än vad det var några dagar sedan. Den tågar in. Då ska jag köra de sista, kanske i den bästa av världar, 3 dagar långa resa ner i Roskildefjorden. Och jag har fått kontakt med någon snubbe där som heter Martin. Som ska hjälpa mig hitta någon hamnplats för en billig peng varje månad. Om jag inte hittar det så kan han alltid hjälpa till, sa han. Så att det blir bra. Och sen så nästa steg är då, jag har fått ett erbjudande om ett rum i Norrebro. Vilket alla säger olika saker om. Vissa säger det mest kriminella, vissa säger det mest häftiga. Andra säger det lugnaste, det coolaste. Så vi får se vad det blir. Låter spännande i alla fall. Nu kör vi. Jag såg ett inlägg på Facebook om att det är någon som skänker bort en jättefin träbåt. Och liksom hela jag går igång och bara försöker tänka, hur ska jag kunna klämma in det här och få tag på den här båten? Jag måste bara liksom chilla. Liksom jag kan inte ta mig an för mycket. Men det är en fin båt alltså. Det är bara motorn som är paj. Eller bara. Men fan, kolla på den. Fan vad snygg alltså. Vad fan, den här är jag letat efter, det är min. Jag gick här i Göteborgs stad, det var så jävla pissnödig. Och så skulle jag typ säga, jag vet inte okej, men jag hittade bara en buske. Typ långt där, och då åker man kyrka här. Och så tror inte jag typ så här, halkar. Och bara typ börjar blöda i tummen liksom. Samtidigt som jag går och sjunger på min den här översättningen av Noah. Den här, Noah. Och Gud sveper in på en helig vind. Och Noah till Gud talar. Sveper in med en helig vind. Så alla barn stopp nu och lyssna på mig. Gud gjorde en skön jävla grej. Han såg hur ondskan hade kommit till oss. Att allt vi gjorde var att supa och slåss. Han sa, Noah, jag vill att du bygger en ark. Jag vill att du bygger en jävligt stark. Jag vill att du bygger en utav bark. Och hela 133 meter lång. Så den klarar av all vattnets gång. För det är ro. Noah, Noah, hopp, Noah. Och Gud sveper in på en helig vind. Hur som helst, det kanske var straffet liksom. För att jag pissade nära en kyrka. Jag pissade inte på kyrkan för att vara tydlig. Det var liksom ett buskage. Jag var jättekissnödig, det finns inga toaletter. Ha överseende med det här. Tillbaks i Höganäs. Det var en ganska lång resa faktiskt. Jag känner mig ganska trött. Men nu är jag här och förhoppningsvis så flyter båten. Jag tror det. Jag har det på sen. Ja, imorgon ska jag se, har jag sett att vinden ska lugna ner sig lite. Då kanske jag gör passagen. 2 timmars resa ungefär över till Danmark. Och sen, men det är bara till, vet, utsidan av Danmark. Eller en ö av Danmark. Jag har inte riktigt lärt mig Danmarks geografi än. Men sen ska jag in i Roskildefjorden.
Ja, så ser planen ut nu. Jag ser henne. Titta vad fint hon ligger här. Det var ju värsta stormen när jag åkte. Nu är det värsta jättefin vädret. Hej, Emilie. Imorgon ska vi åka över till Danmark. Ja, allting ser bra ut. Vattnet har hållit sig ute. Pumpen hållit sig igång. Och titta, min fina tobaksplanta. Den har slagit ut. Gud vad fint. Ja, jag är så trött på Höganäs. Så att nu bryr jag mig verkligen inte hur jag ser ut längre. Jag ser ut med luffare. Jag har gått här och plockat upp massa pinnar här. För det, nu börjar det fan bli kallt. Jag tänkte prova elda i min kamin faktiskt. Ja, det här är alltså en väldigt stor stund att kunna elda här inne. Jag hoppas verkligen att allting känns bra med det här och så. Då kan det vara skönt här inne. Titta så fint. Jag går till sängs med en känsla av melankoli, sorg. Men det tröstar att vädret ska vara lugnt och fint och soligt imorgon. Så jag kan dra från det tråkiga stället. Godnatt. Jag har precis vaknat. Sovit rätt bra. Båten har legat jättestill och lugnt. Nu ska jag börja fixa lite här. Sen ska jag åka härifrån. Hur fan drar jag härifrån? Lugna fina vatten verkar det som. Hur fan vad skönt. Nu Danmark. Fan snygg båt, kolla. Fast det är inte finare än med rent. Nu korsar jag över. Där borta är en del av Danmark. Jag vet fan vad det heter, men. Och ska runda där in till Roskildefjorden och åka så inland. Tror du på livets innersta godhet och fyller din dag med tacksamhet, då finns ej sorgen kvar. Det var ingen som hörde. Det är liksom lugnt väder, men det kommer lite såna här böljande stora vågor. Men jag tror det är liksom en eftersläntare av att det har blåsit så mycket långt bort. Så det är härligt. Det är lite gungigt, men det känns tryggt. Ja, alltså ingen av oss verkar väja, men alltså jag väjer inte. Jag har ett mål liksom. Han får ta den smällen i så fall. Han får ta det. Nu glider jag in i min första danska hamn. Eller första danska någonting egentligen. Gleje. Den ska jag ditåt efter jag typ chillat lite. Jag kom precis därifrån. Från Sverige. Kör vi. Jag träffade fyra damer här. De sa att det hette inte Gleje, det hette Glalaj. Så det första jag märker med skillnaden på en dansk hamn och en svensk är att det finns så jävla mycket roliga, spexiga båtar här jämfört med Sverige. Bara första hamnen liksom. Och vidare! Nu lämnar jag Glalaj. Kaffet i hand. 4-5 timmar av sträckkörning framför mig. Det blåser lite, men det är lugnt. Hur är det med grannsämjan här i Danmark egentligen? Alla måste ha en egen trappa som är typ 700 meter lång ner till vattnet. Kan man ta typ, du vet, varannat hus eller något? Man kör rakt mot solen. Där är Roskildefjorden in där. Det sista man ser av Sverige. Man ser det knappt. Nej då, Sverige. Nu åker jag in i Roskildefjorden. Hej då, havet. Nu är jag alltså i, jag tror jag uttalar rätt, Hundested. Jag vet inte, Hundested. Typ. Jag vet inte vad jag ska göra här, men det är i alla fall en hamn. Jag har åkt ungefär 10 timmar idag. Eller något sånt. Jag ser redan här kapitalismens intåg. Liksom första gången jag sett någon försöka ta betalt för el. Det har jag inte sett någonstans i Sverige här. Bara lägg i kort så kan du få ladda din telefon. Så får se hur det blir. Om jag kanske kan ankra någonstans. Det är trots allt en fjord. Jag vet inte hur det är med allemansrätten i
Danmark, men vi säger att de har allmast rätten. Jag säger det. Alltså jag känner mig så glad över att nu har jag kört typ 10 timmar idag och det har inte läckt in någonting alls nästan. Så här ser det ut, det ser för jävligt ut, men det läcker inte in någonting. Och då har jag liksom kört ganska hög hastighet väldigt länge. Det är det som är tricket, låt allt den smeten vara kvar liksom och bara... Så, vilken godistårta, det funkar. Jag går på dansk mark. Det är fullt av danskar här. Ja, man är en hedersman. Man vill inte liksom hamna på i olag med danskan första man gör. Ställer man så låga mat så tappar man ner allt jävla Himalaya salt. Det var Gud som sa att jag skulle ha lite mer salt i kroppen kanske. Sorgerna kommer och sorgerna går. Ja, detta är något som alla förstår. Men allt som blir kvar, det är glädje till slut. Nej, ingenting blir som det var förut. Ibland så känns livet helt upp och ner. Med huvudet i sanden man ingenting ser. Men allt som blir kvar, det är glädje till slut. Nej, ingenting blir som det var förut. Nu är en vacker dag och nu fortsätter jag ner mot Roskilde. Klockan är nu 08:52 och jag påbörjar resan ner i Roskildefjorden. Alltså förr i världen, de måste ju fan åka på grund hela tiden. Men till exempel, titta här. Jag tror man där kan man åka, det är jävla hav liksom. Nej, det är fucking 30 cm djupt. Det är galet. Betyder sådana flaggor, eller absolut kör inte här, eller här måste du köra. Det är svårt att veta. Svart flagg, det känns inte så bra. Alltså jag hörde en så jävla häftig studie. Det var någon som hade liksom, ja, på något sätt kommit fram till att upplysningen i olika delar av världen, när nu väl den hände. Den hände ju först liksom i öst, säger man, där liksom i arabländerna och hit och dit. Kom på matematiken och allt vad det var. Den går i direkt samband med kaffet och tets ingång. Är inte det häftigt? Och sen när det kom till västvärlden här, som där vi bor, bang liksom. Häftigt det där. Den liksom, den är så, vi lever i en sån symbios med den här örten liksom. Som verkligen får oss att bara bang, få saker gjorda. På gott och ont. Mest på gott och ont. Nu ska jag dricka kaffe i alla fall. Mest på gott. Kanske inte på ont, men mest på gott. Finns det broar också? Woo! Precis som i Sverige. Kör vi. Jag gör ju det här för min vision, den brinner så starkt liksom. Jag är redo att sätta allt i mitt liv på spel. Min bekvämlighet, min ekonomi, min personliga hygien. Rubbet. För det här, för konsten, för visan, för musiken. Hallå, fan, vill man leva en kort tid på den här jorden? Och det, liksom, det är så jävla mycket skitmusik som inte har något djup alls. Som bara liksom strömmar igenom och folk liksom tänker inte på det. De har blivit så vana vid det liksom. Everybody, ooh, everybody, yeah. I love you baby, I don't know. Everybody, ooh, everybody, yeah. Det är bara för bebisar. Seriöst, det är bara jag som märker det här. Herregud, något måste göras. Och jag gör det. Längre lever visan. Nu fortsätter vi in i Själlands hjärta här. Snart är Roskilde. Så här får man ligga riktigt sakta. Så det är riktigt grunt överallt här. Lång bit.
var försiktig. Jag kan se Roskilde. Där. Alltså man fattar att det är grunt när det typ kommer en kille i gummistövlar och går bredvid. Jag anländer alldeles strax i Roskilde. Där jag ska träffa en man imorgon som heter Martin. Som ska hjälpa mig hitta någon sorts båtplats för Emerentia. Över vintern. Erövringen börjar här. När jag stiger i land. Det finns bara möjligheter. Människorna jag träffar. Det kommer leda någonstans. Och jag försöker behålla mig så öppen som bara möjligt för det som kommer till mig. Jag verkligen ber om att allting ska lösa sig. Jag ber om en plats i min båt. Jag ber om att träffa människor som kan hjälpa mig längs vägen. Hitta ett boende. Kanske bo med. Vilken stad det slutar med att det blir, det vet jag inte. Men jag siktar på Köpenhamn. Tillit, tillit, tillit. Resan fortsätter. Snart är jag i Roskilde som är slutstationen för den här resan, verkar det som. För båten, det vill säga. Sen övergår det i ett land. Landgrej. Ni fattar vad jag menar. Wow, det känns stort där. Det känns stort. Det är stort. Roskilde. De kommer till och med ut och möter mig med sitt mest sofistikerade skepp. Alltså, what? Skönt häng. Sån där båt kan jag någon gång tänka mig att ha. Wow. Ja, nu ligger jag i Roskilde. Sovit i natt. Och ja, det känns lite jobbigt nu. För nu måste jag verkligen... Hur fan ska jag lösa det här? Liksom... Ja, måste bara träffa rätt person helt enkelt. Så nu ska jag bara ge mig ut och bara snacka med folk. Ja. Jag har hört att de har en träbåtshamn här. Får se om jag är kvalificerad. Jag luskar vidare. Jag pratade precis med en dansk snubbe. Jag minns inte vad han hette. Vad han hette? Morgan. Kjell. Jag minns inte alls. Skön i alla fall. Lite mer hopp för varje person man pratar med. Jag har pratat med två hittills. Ja, nu kör vi. Det är möjligt. Det finns människor överallt. Alltså så. Metaforiskt. Det finns inte så många här, men... Fattar vad jag menar. Alltså en grej som inte hade slagit mig, det är det här med att... Det är inte samma sak is här på vintern. Alltså folk verkar inte ta upp sina båtar över vintern. Det tänkte jag var en självklarhet. Men det kanske är så att min båt bara ska ligga i över vintern. Men det är det här med att då måste, kommer jag gå och oroa mig. För att det läcker lite, bla bla bla. Och det är säkert skitdyrt att ta upp det, för det är ingen som gör det liksom. Jag gick precis in på hamnkontoret och snackade med två grabbar där. Och tydligen så tar de 4000 danska kronor för att få ligga här över vintern. Och det var det liksom, 4000 gånger 1,4. 6000 spänn. Ja men hallå. Ja. Och träbåtshamnen var tydligen något jävla vikingamuseum. Men då sa jag typ såhär, men kan jag inte sätta en stor så här yxa i fram så att det ser ut med vikingabåt? De bara, nej, nej, gå i. Ja. Men jag har ju alltid fallat tillbaks på den här Martin som jag kan ligga hos. Mycket billigare än så. Jag tog lite tid att måla klart mitt tak där inne och så tänkte jag medan jag målade så här. Oroa dig inte för någonting, för allting kommer bli så jävla bra. Ja, nu lade ut också en blänkare i Roskildes Facebookgrupp. Roskilde hjälper hinanden. Jag antar att det betyder hjälper varandra. Lade inte blänkare där. Liksom, här är jag. Hejo. Får se hur det går det här. Shit. Så, nu har jag laddat upp lite mentalt. Och nu ska jag ge mig ut här i Roskilde. Sätta på skärmen. Snacka med folk. Jag känner absolut ingen. Se möjligheterna. Kanske träffa någon som leder till det ena eller andra. Nu kör vi. Liksom det. Ha typ mer pengar. Kanske inte någonstans att spela. Kanske kan få ligga här gratis på något sätt. Möjligheterna är oändliga. Jag känner i alla fall i ett pressat läge. Jag känner ingen.
Hösten nalkas. Jag måste reda upp det här. Det här ska ligga någonstans. Jag kan inte betala så där mycket pengar som de vill ha här i hamnen. Så att, får man lösa det. Nu kör vi. Nu kör vi. Oroa dig inte. Kolla här. Här fick jag tips om att om man vill ligga gratis, då kan jag ankra här ute. Den där ligger. Så fint ut. Seriöst, jag ångrar nu att jag inte gjorde resan i en sån här. De har kunnat ta upp den på axeln såhär, typ ställa den på land. Jag snackade precis med tre danska gubbar som var med i ett jaktlag. Jaktlag. Jägläg. De skötte yes från sin båt. Jag fattar ingenting. Danska alltså. Jävlar, får öva. Här hittar jag ett ställe som det är jättemycket liksom luffiga båtar. Här verkar finnas plats kanske. Men då måste jag hitta rätt person. Det är roligt, jag gick in på en mataffär där uppe. Och jag fångade mig själv tänkande så här. Vad behöver jag köpa? Tänkte jag så här, mjölk, smör, bröd, skinka. Nej just det, jag har en skinkbit i båten. Tänkte jag. Jag har en skinkbit i båten, tänkte jag. Så köpte jag en skinka. Det är roligt, så här, punk tankar. Jag märker, jag hoppar verkligen från typ så här hopp. Typ så känsla av så här spänning och bara, jag kommer gå det här. Och tankar av typ så här ångest och typ så här, fan det går inte, fan, shit. Det är en ganska udda situation här. Men jag jobbar på det. Just nu känns det jävligt jobbigt faktiskt. Jag känner mig ganska utelämnad liksom. Jag har lagt mig här ute. Liksom vid en boj här utanför hamnen, för jag har inte råd att ligga där. Ja, det är fint här ute också, så länge det inte blåser en massa. Just när man satt här ute kände sig ensamast i världen. Så var det någon som hörde av sig att jag blev inbjuden till en spelning här uppe. Det var lite oklart om jag skulle spela eller bara komma på en spelning. Men det spelar ingen roll, för att det kom så perfekt timing. Så nu ska jag ro i land med min jävla jolle här. Och så ska jag vandra 45 minuter in i Roskilde till den här platsen. Skönt, tillit. All right, nu kör vi. Nu kör vi. Sådär, titta där ligger hon. Kom snart. Ödet har lett mig in på de här skumma kvarteren. Se vad som finns här. En jävla sjuk byggnad alltså. Why not? Jag gick in där, de bara, det här är ett privat evenemang. Jag bara, ja, men jag ska spela. Ja, det var riktigt renodlat jazzgig där. Alltså det är någonting med det här organiserade kaoset som inte riktigt är helt min grej. Det här. Man skulle lika gärna kunna sätta en apa liksom på trummorna. Liksom, till synes eller till hörs inget liksom takt. Jag skojar bara. Ja, men det var bra. Men jazz är inte riktigt helt min grej. Kort och gott, nu är denna dag slut. Alltså jag hade en så jävla hård dag igår. Alltså det kändes så hopplöst. Bara gick igenom känslor av ensamhet, utanförskap och liksom så här bara trötthet. Jag liksom inte duschat på länge som helst, inte käkat ordentligt. Och så känns jag liksom, jag har kört hela den här vägen. Så jag kommer hit bara för att fastna liksom. Där, var jag nu inne. Men idag så är det så jävla skönt, för idag så har den här mannen Martin som är lite allahanda. Han har lite många bollar i luften här omkring. Han är dansk, skön snubbe. Han har gett mig en plats här. Jag kan stå på över vintern. Det är väldigt grunt, så att det är perfekt. Men det är inte det bästa, det är bara ett av alternativen. Det finns tydligen fler alternativ. Att kanske kunna ha den på land i en annan fjord, typ 9 timmar härifrån. Dit ska jag ta bussen idag och spana in. Så det finns mer alternativ. Jag känner mig så här. Det är möjligt. Så att, bra nyheter. Nu har jag en fin dag framför mig här i Roskilde. Här är en ganska bra överblick. Här kom jag in. Och så åkte jag ner här.
i den här fjorden här. Ner här. Och nu är jag här nere, Roskilde. Och nu verkar det som att jag kanske, jag har kanske plats här. Och den är lite sketchy. Jag kan säga att jag åker tillbaka. Och ner på den här sidan istället. Här till Holbeck. Så här kanske det finns en plats. Nu har jag tagit ett tåg ungefär en halvtimme till ett ställe som heter Holbeck. Och här är en hamn. Här ska finnas någon träbåtshamn tydligen. Så nu har jag bara tagit hit. Ska jag ta mig hit. Ska försöka hitta någon att snacka med här. Här kanske man kan ligga. Alltså jag är så jävla punk. Jag var punk hela mitt vuxna liv, mer eller mindre. Det här är fan punkt. Så just nu, jag vill bara hitta den här platsen som jag tror att jag har hittat. Ställa båten där. Ta mig upp till järnakrokarna. Bara jobba ihop någon peng liksom. Jobba vad som helst liksom. Det är min plan nu. För jag kan ju liksom inte... Ja, det kommer bli tufft att försöka ta sig till Köpenhamn om man börjar liksom på typ minus. Det kan gå liksom. Man har flyt, men fan det är anstängande. Speciellt när vintern kommer. Så det är min plan nu. Bara lämna båten. Nice. Kommer snart Emerentia. Åker upp till krokarna jag känner till mer. Har lite mer kontakter. Bara jobbar. Spelar. Och sen så bygger upp liten buffert. Och sen så bara ner. Försöka etablera något. Alltså den här situationen är fan jävligt tuff alltså. Och jag bara inser det, hur jävligt lite pengar jag har. Jag fortfarande måste ro det här i land. Har liksom inga pengar på väg in. Känner ingen här. Fantastiskt det här hur många gånger sån här mugg håller. Till kaffet. Det är min tröst liksom nu. Bara för att glömma. Jag tänkte gå upp här och försöka spela på gatan. Men jag känner verkligen inte för det. Alltså du vet såhär, man utsätter sig själv för liksom. Du vet, folk kollar på en och så. Det är inte alls jävla roligt. Det är kul då. Kan vara kul om man kommer in i det men... Ja, det är fan. Åh, gud. Jag vet inte vad jag ska göra. Jag kommer på lösningen på alla mina problem. Ain't got no cash. Och så spelar lite. Livet är underbart. Jag ser så klart att livet är underbart. Livet är underbart. Jag ser så klart. Då jag känner för att springa bort och fly iväg till någon annanstans. Ja, då stannar jag och påminner mig själv att jag inte behöver gå någonstans. För jag är hel som jag är, här och nu och utan besvär. Det finns ingenting jag kan göra för att göra mig bättre än vad jag redan är. Det handlar om att våga stanna upp och se sig omkring. För lycka kanske finns precis där intill. Att våga göra det man känner för bara... Så där ute ligger jag med båten. Jag tog en sväng med Martin idag och kollade in hans ställe. Han har ett ställe man kan ställa den på land, men det verkar ganska dyrt att få dit den. Men imorgon ska jag snacka med någon som heter Thomas som på något sätt har att göra med den här Holbeck-hamnen. Får se hur det här går. Alltså tack. Tack till er som har swishat en liten slant. Skönt att ha några hundralappar liksom. Tack. Jag verkar ta vara på dem. Tusen tack för det. Tack. Nu ska jag gå och träffa någon annan snubbe borta som heter Preben eller något sånt där. Får se hur det blir. Come on, you know I'm filming. Kill the streets and the Swedes. Och jag tror att jag har landat i att för det första lösa det här. Jag har fått lite mer kontakter. Det är liksom runt hörnet. Känns det som att jag ska hinna hitta en plats på land. Såklart betala lite för det, men inte för mycket. Och så ska jag åka upp till järnakrokarna och bara jobba som fan. Jag tror att jag ska till och med så här, ge mig tillbaka till det här jobbet jag hade förut. När jag körde däck. Liksom intensiv jobba för pengarna liksom. Och sen så har jag en liten buffert. Komma ner här och liksom köra lite enklare vibb än den här liksom. Totalt punk. Känner ingen stilen liksom. Kan gå men fan jag orkar inte. Jag är trött. Åh, jag måste dra från Stockholm. Måste ge mig av. Ja, jag måste dra från Stockholm. Måste ge mig av. Alla tomma kalla blickar. Alla jävla krav. Da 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 da
Alltså det är inte den lättaste liksom stället att spela på. Det är liksom rätt tomt. Så jag har fortsatt mitt investigation thing här. Och jag snackar precis med en asskön snubbe som heter Karsten Witt. Jag snackar också med en snubbe som heter Ruben. Nej, Preben. Och nu har jag fått ett nummer till en man som heter Simon. Som tydligen ska vara någon sån här hotshot skön vis snubbe som har hand om träbåts Tjotaflonk hamn i Orö utanför Holbäck. Det är andra delen av fjorden. Så nu ska jag hoppas verkligen på det här samtalet. Jag hoppas på det. Ja, mitt humör går lite upp och ner. Jag kom i kontakt nu med någon man som kändes skön. När Simon som har att göra med det här träbåtsstället på Orö. Och han skulle komma tillbaka inom några dagar. Och vet man är rätt ivrig. För att gud. Men jag mår ofta bättre efter att jag ätit. Då blev det ärtsoppa med fläsk. Nu är det kaffe. Liksom moment där man tvekar liksom. Och man är inte mer så det. Det tillhör liksom processen. Ja. Det är ett naturligt stadie i alla processer. Det här är en kall morgon. Första gången man känner så här, fan man borde ha vantar på sig. Nu är verkligen hösten på väg. Man börjar lära känna lite folk här nu. Eftersom man springer på. Man har gått här några dagar nu. De här kajsträckorna upp till domkyrkan. Fantastiskt fin kyrka här i Roskilde. Domkyrkan. Men de tar betalt för att komma in. Jag gick in där liksom, jag tog av hatten så här. Och så kom någon kvinna där och sa, men du måste betala. Jag bara, för att be till Gud. Hon bara, nej okej, det är okej. Det var roligt. Ja, hur som helst. Gott humör. Ganska bra humör. Måste lösa det här. Fan, det är som ett ok på mina axlar. Jag måste lösa det här varje dag. Jag försöker se det positiva liksom. Okej, ett steg närmare. Det är det här jag menar. Fint. Alltså nu har jag gått förbi den här typ 20 gånger. Kolla, det är någon sån här ubåtsracerbåt liksom. Man kollar ut där. Hur fort går den här egentligen? Fasen vi. Så nu har jag gått väldigt mycket idag. Jag har tagit tåget till Holbäck. Som är en tågresa 20 minuter. Väster om Roskilde. Och här har jag hört talas om att det finns en hamn som heter Holbäck Marina. I Dragerup tror jag det heter. Så kan vi säga. Jag ska dit för att det går inte att få tag på dem. Alltså deras hemsida, det är liksom står typ så här öppningstider eller telefonöppningstider är mellan 8 och 8:30 en gång per dag. Och varenda nummer på hemsidan, det är samma nummer. Så det går inte att nå någon. Så jag bara går dit nu. Det har liksom tagit typ en timme, två timmar, tre timmar. Jag snackar en del på vägen också för att ta mig hit bara för att se om det är någon där som kan ge mig något svar. Där är jag nu. Jag går här och har ett samtal med, jag försökte ringa en man, jag fattar verkligen ingenting. Alltså, han pratade långt ifrån telefonen, jag förstod inte hans danska och jag bara, förlåt, alltså, det är för mycket danska, jag förstår inte. Då ballade han på. Försöker ju bara vara ärlig, jag fattar inte vad han sa liksom. Fast ska man säga. Okej, det här är nog det sjukaste jag har hört på hela min resa. Det är topp 5 grejer som är jävligt weird och irriterande. Alltså, den här klubben, jag ska inte snacka skit om den, men... Man har gått dit hur långt som helst, man förklarar sin situation, hatten av liksom i skammen i liksom korridoren. Och så liksom typ så här, av de här 600-700 båtar som de lyfter upp på land. Men det får inte plats en till. Och liksom så här, och så hade de en regel att de gillar inte träbåtar. De bara, men om vi har så mycket, allt ska vara plast. Det var som en grej här. Och jag först jag sa bara, jag försökte impa liksom, jag har inte det här båt 1935. Glid in på räkmacka liksom, nej. Inte okej. Okay. Åh, hur fan, alltså jag skulle nästan kunna ligga här nere och bara
låta böden ta tag i mig nu. Hur fan jag inte orkar med det. Ja, det var ju ingen tur där. Nej, men så här, enligt vad många säger det, att det varit en så här boom med corona. Och att det helt plötsligt alla danskar och alla grannländer helt plötsligt vill åka båt. Och Danmark känns ju som det liksom självklart ställt att lägga båten på. Så jag är bara en i massorna. Så det gör det inte lättare. En regnig dag. Allt är skit. Nej, allt är inte skit, men så här, fan, det känns som det. Känns som största outsiden. Och bara liksom fucking försöker komma in på något sätt. Det är svårt. Kanske jag pratar med 200 pers. Runda svängar. När jag kom hit. Och det leder väl kanske någonstans. Jag får liksom små tips, men jag möter återvändsgränder här och där. Tillit. Tillit. Jävla bajs tågförare. Jag kom ju för fan prick. Jag står utanför dörren. Han bara, nej. Kan inte bli värre. Det har regnat hela dagen. Jag har varit skittrött hela dagen. Snackat med massa människor. Alla bara, det går icke. Åh, det är som en mardröm. På sätt och vis. Det går upp och ner. Jag håller modet uppe. Jag hoppas på att varje... Jag sover bra i alla fall. För att jag är så jävla trött. Jag lägger så mycket energi på att försöka hitta något. Så att, hemsk dag. Hoppas på en bättre imorgon. Nu har jag kommit i kontakt med någon, något båtvarv. Någon mindre liksom båtvarv här borta. Upp för fjorden. Och jag hoppas verkligen på det här. Jag ser verkligen ingen annan möjlighet om de här säger nej. Så de ska tänka lite på det. Komma med något prisförslag. Jag ska låna någon trailer och hitta dit. Så att, ja, men jag hoppas på det. Det känns bra. Fan vad glad jag skulle bli. Jag träffade precis Liv. Stort skön dansk Roskilde tjej, kvinna. Fantastisk. Hon verkligen bara, vi connectar som fan. Skön tjej. Jag är glad att jag kommer i kontakt med henne. Det känns som att hon har... Jag känner mycket musiker och mycket, ja, allt möjligt, båtfolk och sånt. Och det verkar som att jag kanske har fått en plats, hörni. Jag märker att jag ler mer idag än de andra dagarna. För att det verkar som att det blivit verifierat att jag fått en plats på land hos några riktiga så här lyxträbåtbyggare upp för fjorden här. Så det känns spännande, det känns spännande. Jag ska betala några tusen, men det är värt liksom. Det är så ska det vara. Rätt ska vara rätt. Så ja, där är jag nu. Jag dricker kaffe också. Där är jag också nu. Fast det är slut. Nu ska jag berätta om ett knep som man kan göra om man är punk. Det här knepet har gått i ett nedstigande led från min farfar, min far till mig, antagligen innan dess. Och jag kommer också att skicka det till mina barn i framtiden. Om man är riktigt punk, då gör man så här. Om man bara har en ostskiva när man vill äta fler än en macka, då gör man som så att man tar tag i ostskivan så här. Och så drar man ostskivan. Okej. När den mackan är klar, då lägger man den på nästa. Och då får man äta ostbiten. Så att man ändå liksom får till smaken och lukten så. Ni fattar. Dagarna går. Jag är inte riktigt säker på hur många dagar jag har varit här nu. Det kan ha varit en vecka kanske. Ja, de har mig lite på tråden, de här som jag har kommit i kontakt med. De svarar inte telefonen. De har i princip sagt att jag kan komma dit och ha den där, men i mitten av oktober. Så det är om 2 veckor ungefär. Så att det kräver lite planering. Ja. När jag går min vanliga morgonvända här i Roskilde centrum ganska tidigt. Och såg att de har slagit upp något tält. Jag bara, wow, det händer någonting här idag. Kanske händer någonting ikväll. Och så bara går fram, så står det så här, handens dag. Åh, hur party kan det vara liksom? Fan, typ konjunkturer och hit och dit. Nej. Okej, jag fick tag på den här Iben. Och jag har fått mer eller mindre bekräftat att jag kan ligga där. Men från mitten av oktober. Okej, nästa mission.
var ska båten ligga tills dess? Jag har min, jag har hört av mig till det här vikingamuseet, om jag kan ligga där. Kanske, kanske inte. Det är trots allt ingen vikingabåt, men den är i alla fall trä. Så han, vikinga vice vd:n, ska gå och kolla på den om den duger i stilmässigt liksom. Och sen ska jag ju då försöka lämna båten här, åka och fixa massa grejer. Oh my god, my life is a long mission. Men det är självvalt, det är självvalt. Får jag stå i här. Som så, där är jag nu. Tjå hej, jag får ligga i vikingahamnen med min båt. Så vi ska köra dit. Och sen har jag lämnat den där, securat upp, fixat på sådana gubbar som kan såhär bara bam, bam, hålla koll när jag ser borta. Hjälpa mig hålla koll. Så ska jag upp till Järna och jobba i Trosa. Kör däck. Omkring och lider och funderar. Japp, en sak i taget. Wow. Och sen ska jag komma ner i mitten på oktober någon gång, någon helg, och få upp den på land här borta, längre upp i fjorden. Hoppas det blir bra väder när jag väl åker ner. För jag kommer ju köra sån här måndag, fredag gig liksom. Mm, nu kör vi. Sådär, nu fan är det helg. Nu ska jag ner till Emerentia i Roskilde över helgen och köra henne upp för Roskildefjorden och lägga henne på land och sen upp igen hit till måndag morgon och köra. Nu har jag kommit hem, duschat. Nu ska jag bara försöka sova så många timmar jag kan tills jag ska ta tåget klockan 10 någon gång från Vagnhärad Plaza mot Köpenhamn. Så jag kommer vara i Köpenhamn imorgon klockan 7 och ska ta mig till Roskilde. Och sen under lördagen ska jag till min båt, sätta mig in i allt, åka upp för fjorden, lämna båten, täcka över den med någonting, presenning kanske, kanske köpa någonstans. Ta mig från Fredrikssund ner till, ja, vi får se hur det går, men nu ska jag försöka sova lite. Taskig timing, jag har inte varit sjuk sedan i maj, när jag var så jättesjuk innan jag åkte ut på den här båtresan. Och så började jag känna mig lite förkyld nu liksom, så jag dricker massa gurkmeja, ingefära, citron, honung, för liksom försöka hålla mig frisk nu. Nu gäller det. Alltså ägg är så jävla bra färdkost. Jag ska säga någonting som kommer liksom blow your minds. Ägg ska kokas i 9 minuter. Right. Det ska faktiskt bli jäkligt skönt att komma ner till båten och avsluta det här kapitlet på något sätt. Få upp den på land och bara släppa det ett tag. Det ska bli skönt. Det är den lille lät. Nu är jag framme i Roskilde. Det är lördag morgon. Det är riktigt sånt danskt vikingaväder. Dimman ligger tjock. Ingen ute. Skumma hundar springer omkring. Jag såg en man springa med en flak Tuborg in på tåget. Allt är i sin ordning. Det här löser sig perfekt. Jag behövde ju få tag på en presenning eller någonting att täcka båten med. Och jag måste ju köpa det innan jag åker iväg till Fredrikssund. För där finns det nog inget. Så min nyfunna vän Martin, han ska köra mig till Biltema här, perfekt. Sen ska han äta båten, Emerentia. Och så ska vi åka, för jag känner mig så jävla oslipad. Det vill säga, hur fan kör man båt nu igen? Det måste ju ske idag liksom. Det är supertravligt lige här för tiden här. Undskyld. Om du kan hjälpa mig med... Emerentia. Tänk vad duktig hon har varit till legat här 3 veckor. Nu ska jag sätta mig in i GPSen och sådär. Och ska åka 2-3 timmar upp för fjorden. Så just nu ligger vi här. Roskilde. Ska åka upp här. Här är Roskildefjorden. Här. Ska åka upp här. Hit någonstans i Fredrikssund. Alltså det känns så fint att vara här. Oh, wow, det känns som att det var evigheter sedan jag var här. Det var ju bara 3 veckor sedan. Det har hänt mycket. Nu, ja, nu kör vi.
Jag anar att det här inte kommer funka, men vi får se. Nej. Starta den alltså. Här är ett gammalt trick som jag lärde mig i armén. Sätter man ihop plus och minuspolen där. Sådär. Så brukar det göra susen. Ja! Woo! Tack Vikingahamnen. Nu ska jag ut dit. Tänk så många vikingaskepp som har gått precis som jag gör nu. I Roskildefjorden. Dimma. Utan motor. Och GPS. Och flyttväst. Men minst lika episkt. Det här livet är. Stå och tugga. Rå ingefära. På Roskildefjorden. Jag kunde inte valt en bättre dag. Ja. Alltså det är väldigt mystiskt, men det blåser absolut ingenting. Tacka gudarna. Alltså det här är jäkligt weird. Helt vindstilla, alla sådana där står stilla. Men den där, den jävla valross som gnuggar sig mot den eller något. Alltså man tänker så här, åh jag är ute på djupt vatten. Men så här, man ser botten här. Det är nästan att jag åker på grund. Hade jag varit 50 cm längre, då hade mitt huvud stuckit upp där om jag stod på botten. Det tänker man liksom inte när man... Det är kontraintuitivt. Alltså det där måste ju vara någon vikingagrej. Det ser väldigt onaturligt ut. Snart framme. Kört i... 2 timmar nu kanske. Här framme någonstans ska det här varvet ligga. Det är rätt kallt. There's always that guy. Där är det. Jag fick ett fint mottagande här. Brantmöllers båtvarv. Så ska... De ska tydligen ta upp den här båten om imorgon eller övermorgon. Då kommer inte jag vara här med den här kranen. Ställa den här. Sådär. Wow. Nu ska jag börja plocka upp massa prylar här som inte ska ligga i båten över vintern. Och bära med mig till Fredrikssund som är på andra sidan vattnet där. Och ta en buss ner till Roskilde. Ja, länge lever visan. Vad mer kan man säga? Wow. Tack. Vad gör? Fantastiskt kul resa. Den fortsätter såklart, fast på ett annat sätt. Emerentia får ligga här under pressändning. Och nästa år då kanske jag är lite mer etablerad här i Danmark. Lärt känna lite folk. Fått in lite pengar. Bor någonstans. Kanske jag åker Danmark runt. Men vet. Tack för mig. Länge leve visan. Hej då. Spana in vilket ställe jag har hittat. Jag ska få sova. Ställe ute i buschen här i Danmark. Shit, det här är en riktig jävla zebra. Wild. Godnatt. Wow, jag sov så jävla tungt. Var välbehövd sömn. Nu ska jag ta mig hem. Eller nu ska jag vara hela dagen i Roskilde. Gör lite olika saker. Bland annat upp till båten en gång till tror jag. Släpp ut allt vatten i motorn, jag glömde det. Nu tömmer jag båten på vatten. Kissar ut här. Så att det inte fryser på vintern. Och spräcker massa saker. Och det är helt okej att det blir blött här inne. För det är en båt. Så här är så jävla fint. Jag bara, när jag lämnade båten där så bara var det någon man där. Med sin bil. Jag bara, hej, ska du förbi Fredrikssund? Han bara, ja, hoppa in liksom. Så körde vi, hade jättetrevligt samtal. Och liksom så här, vi pratade så här, han fick mitt nummer, jag fick hans. Och så bara när jag går i bilen, han bara, ah, ta dem här. Jag bara, nej. Han bara helt oprovocerad ger mig bara 600 danska kronor. Det är som att jag bara osar att jag är punk utan att ens veta det. Alltså människor bara ger och ger. Och jag ber inte ens om det. Helt fantastiskt. Fan, jag blev jätteberörd. Wow. Cirkeln är fullbordad.
ska bara ta mig hem. Eller fan hem, nej, tillbaks till där jag kommer ifrån. I rest but not alone, for my true love is now with me. I find a